för att använda Quotas i en Debian-server så finns det ett paket som heter... Jajamensan, du gissade rätt. Quota heter paketet. Jag tänkte att vi ska nu ta och använda Quota på vår server. Så hur gör vi det där? Det första rimliga steget låter ju att vara att logga in på servern. Om vi tar och tittar vad vi har så har vi ett av grundkraven uppfyllda här. Homekatalogen som jag nu vill lägga Quotas på är en egen hårddisk. Jag kan inte välja slumpvis mapp på datorn och använda Quotas på den mappen. Nämligen är det så att när jag använder mig av ett visst filsystem så måste filsystemet ha stöd för just Quotas. Jag skulle kunna använda Quotas på vilken mapp som helst, men då hade jag behövt att använda mig av Quota på hela hårddisken och det kanske jag inte riktigt vill. Jag vill använda Quotas för de olika användarna, så för att lösa det där så börjar vi med att installera Quota. Apt-install Quota. API Quota. Quota. Så, nu har vi stavat rätt också. Det är nästan det svåraste. Vi kommer att installera Quota och några andra saker som Quota dependar på allt enligt planen. Sådär. Nu är Quota inlagt på datorn och nu vill jag använda mig av det här. Jag går och tittar på filen etc/fstab. Fstab är ju den filen som hanterar allting som har med monteringen av diskar när vi startar att göra. Jag ser här att jag på den här raden monterar hemkatalogsdisken och använder default-alternativen för det här. Jag vill att den här home-disken ska även använda Quotas, så jag lägger till ett kommatecken efter det där och skriver usr quota. Ska vi stava rätt också? Det är jätteviktigt. Före jag gör någonting annat så brukar jag titta att jag verkligen har stavat rätt. Så jag lägger till usr quota under de här alternativen som jag ger. Ctrl O för att spara. Ctrl X för att hoppa därifrån. Hårddisken Home är monterad, men för att läsa in alla nya saker som jag har skrivit till i etc/fstab så behöver jag återmontera den här disken. Montera diskar gör jag med hjälp av mount-kommandot. Jag säger mount-o, remount, och det jag vill mounta på nytt är home-katalogen, så mount-o remount home-katalogen. Jag kommer att läsa allt som finns i etc/fstab återigen och montera hårddisken. Har det här nu fungerat? Det kan vi göra genom att kontrollera vad finns lagrat i det virtuella filsystemet som heter proc. Där finns det en sak som heter mounts. Trycker på enter. Här fanns det många olika saker. Jag vill välja ut det som heter home. Så vi skriver samma kommando igen fast vi greppar på home. Enter. Jag ser här att DevSDB 1 är home-mappen av typen X4. Read-write gäller för den där. Och bla bla bla. Och sedan så står det quota och user quota. Jättebra. Nu vet jag att quota är aktivt på den hårddisken, så nu kan vi börja använda quotas. För att göra det så behöver vi först och främst skriva quota check minus UM. Om vi undrar vad UM betyder, om vi undrar hur quota check fungerar i vanlig ordning, man quota check, och vi kan då läsa hur quota check funkar och vad de olika flaggorna gör. Minus U och M betyder U att det är för en user som det gäller och M att vi inte vill återmontera disken. När vi vet nu hur alltingen fungerar så skriver vi quota check minus UM och det vi vill montera med quotas är hemmappen. Nästa steg är att slå på quota. Vi säger
quota on. Och det vi vill göra, quota on. Och vi vill slå på quota med eventuella varningar om det kan tänkas bli. Och vi vill se alla varningar. Så quota on minus v home. Your kernel probably supports X4 quota feature, but you're using extra quota files. Please switch your file system to use X4 quota features om det behövs. Ja, jag vet att det här fungerar. Och som vi ser i den sista raden som kommer ut där, så står det att user quotas has been turned on. Nu vet jag att quotas fungerar för användare. Jag kan nu säga till vissa användare att deras hårddiskutrymme är under kontroll, så att säga. Om jag säger set quota, det här gör man när man skapar konton. Jag säger set quota minus u, jag har en användare som heter Krille. Hur mycket quota ska den här ha? Vi får säga 2 stycken värden här. Låt oss säga att jag säger 10m och 12m. Det där var ganska lite. Vi kan väl i alla fall slå till med 20m och 30m. Vad betyder de här då? 20 meg. 20m. M står för meg, megabyte. 20m är min soft limit. Så där mycket säger jag att jag har. Jag får lov att kopiera filer mer än 20 megabyte, men när vi når det fasta hårda taket som är 30M, alltså 30 megabyte, då är hårddisken slut. Då är USB-minnet fullt eller vad det nu kan vara. På samma sätt som jag inte kan lagra 1000 gigabyte på en 16 gigabyte minnepinne, så kan jag inte heller lagra mer filer än jag har sagt är max här. I det här fallet så är 20 meg min gräns och 30 meg min hårda gräns. Efter 20 meg kan jag inte lagra nya filer och efter 30 megabyte är verkligen utrymmet slut. Efter det där 0, 0 och det gäller för home-katalogen. Om vi undrar hur set quota fungerar i vanliga ordning, man set quota, så kan jag då läsa på här om exakt hur quota fungerar. Jag kan naturligtvis även googla upp hur det hela fungerar om jag tycker det är lättare att läsa i webbläsaren. De här nollorna som vi skrev där har att göra med block grace time och inode grace time. Sådana saker behöver vi inte ta upp i den här kursen. Jag har nu slagit på quota på den här hårddisken och om jag undrar hur det står till med användarnas lagring, så säger jag rep quota för att rapportera helt enkelt vad det är för quota som används, minus s och home. Med rep quota så får jag helt enkelt reda på vad det är för quota som används för tillfället. Om jag trycker på enter så ser jag nu att användaren Krille har quota. Jag ser det därför att det står vissa soft limits och hard limits. Jag ser där att det är quota påsatt. Användaren Krille använder just nu 56 kilobyte minne. Användaren Krille har en soft quota gräns på 20 megabyte och en hard quota gräns på 30 kilobyte. Låt oss säga att jag tar och kopierar någon fil som ligger i vår FTP-rotkatalog. DAD-låten vill användaren ha, så DAD-låten kopieras till Krilles hemkatalog. Om vi tittar i Krilles hemkatalog så ser vi nu att där finns en ny stor fil med DAD. Om jag återigen tittar på repquota, så ser jag att quotan har ännu inte uppdaterat sig. Det tar en liten stund före det slår till ordentligt. Om en liten stund dock så bör det inte stå 56 kilobyte, utan att användaren Krille använder avsevärt mer än 56 kilobyte. Jag tar och loggar ut och loggar in som
Oj, fel. Jag loggar in som användaren Krille. Lösenordet är hemligt, har jag skrivit. Jag tittar vad som finns i min mapp och här finns ju en låt. Jag tar och använder sudo. Har vi tittat på sudo? Jag har inte sudo installerat. Sudo är ett kommando jag använder för att utföra ett kommando som om jag vore någon annan. Jag loggar in som root med superhemligt. Så där. Apt install sudo. Sudo eller switch user do ger mig möjligheten att kunna utföra kommandon som om jag vore någon annan. För att göra det där så behöver jag använda, jag behöver lägga till en viss användare i den här tabellen som switch user använder sig av. Det finns ett kommando som heter visudo som helt enkelt visar upp och under user kan jag då lägga till användare som får lov att göra rotkommandon. I det här fallet så lägger jag till användaren Krille. Krille får lov att göra allt på alla filer om den här personen anger rätt lösenord. Så i visudo så lägger jag till Krille-användaren och ger Krille möjligheten att bli rotanvändare om så önskas. Ctrl O för att spara. Ctrl X för att hoppa ut. Loggar ut till och med och skriver login Krille. Anger lösenordet hemligt. Om jag nu tittar vad jag har för filer i min hemkatalog så finns där en fil som ägs av användaren root. Jag vill att den där filen ska ägas av användaren Krille. Så om jag skriver change own krille.krille och namnet på den där filen. Så säger den changing ownership får man inte göra, det är inte permitted. Det där är en av grejerna som enbart root-användaren får lov att göra. Om jag säger sudo och samma kommando, change own, krille.krille och den där filen. Om jag säger sudo före och trycker på enter. Vi litar på att du har fått den vanliga lektionen från systemadministratören och jajamensan, jag lovar. Så nu kan jag, eftersom jag finns i filen sudoers, så kan jag skriva in mitt lösenord, inte roots utan mitt lösenord. Trycka på enter och få lov att utföra den uppgiften. Titta vad för filer som finns nu så ser vi mycket riktigt att den här filen Sleepy My Day Away finns som användaren Krille. Ägaren är numera Krille och anledningen till att det fungerar var att vi använde visudo för att helt enkelt lägga till användaren Krille. Om vi hade haft andra användare på systemet så hade de inte fått lov att göra det här. Men i och med att användaren Krille fanns i den här, så om jag vill titta på filen där vi lagrar den här filen som lagrar undan våran användare. Den filen heter sudoers. Tittar jag på den filen så får jag inte lov det. Jag hoppar därifrån. Så jag säger sudo, titta på den där filen. Då får jag lov att göra det. Jag ger eller har gett Krille rättigheten att göra rotsaker så att säga om personen anger rätt lösenord. Om vi nu tittar på till exempel våran quota, repquota. Repquota, den finns inte. Jo, den finns fast under sbin-mappen. sbin-repquota. Jag vill ha en summary av kvoten som finns i home-katalogen. Nej, det där får jag inte lov att göra. Permission denied. Okej, då gör vi väl samma sak fast med sudo. Då får jag lov att titta. Och jag ser nu att nu har quota gått in och just för Krille är 5,3 megabyte av mina maximalt 20 megabyte. Hårda taket är 30 megabyte. Om vi gör som så att vi kopierar den här filen DAD till
stor fil 1.mp3. Då ser vi, då har vi en kopia av den här låten. Det där funkade ju bra. Om vi tittar på quoten nu så kommer den förhoppningsvis att ha rapporterat redan. Jajamensan, vi använder 10 megabyte. Om jag gör en ny kopia, jag kopierar filen storfil 1 till storfil 2. Jag använder nu 20 megabyte. Vi gör det där en gång till. Kopierar filen till storfil 3. Då fick vi en liten varning. User block quota exceeded. Vi har nu fått en varning. Om vi tittar på rep quota. Jag trycker Ctrl R för att dra upp min historik och söka i historiken. Och ganska snart i historiken så finns det här kommandot som var för långt för att skriva 2 gånger. Enter. Jag ser nu att Krilla använder 10 megabyte. Softlimiten är 20 och hardlimiten är 20. Jag har nu helt sonika gått i taket vad det gäller lagring och får inte lagra mer saker på den här hårddisken. Så precis det hade jag hoppats att komma fram till. Med quotas så kan du begränsa hur mycket disk som olika användare får lov att nyttja på systemet. Och quota, det är också bra grejer det. Tack och hej!